Vi träffas fortfarande ibland. Bea, Mia och jag. Du måste vara Elvira. Hur gammal är du? Jag ska börja sexan. Jag med. Jag också. Men vi pratar aldrig om det. Jag får ta rum 213. Då det används inte längre. Det är en tyst överenskommelse. Som om det kanske aldrig hände. Om vi inte pratar om det. Så ni menar att sakerna har försvunnit under nätterna? Men innerst inne. Är det någon där? Så vet vi förstås. Ja, vad är det? Det var någon borta vid dörren. Spring! Spöken finns inte.